2252. Mm. Eh, matte 2b. Nej, eh, matte 2c. Si, förlåt. Och 5112. Matte 2bc vuxen. Eh, Okej. Okay. Om vi tar kvadrat av den här nu då. Sen tar vi kvadrat också så får vi 2x. Därmed 1 är lika med 9. Så har vi, så tar vi, nio, så tar vi 9. Därmed 9. Så har vi 2x är lika med 8. Dividerar med 2. Dividerar med 2. Så x är lika med 4. Ska vi titta? Om vi har eh, roten ur 2 multiplicerar med 4. Dividerar 1 är lika med 3. Det var en fråga. Eh, roten ur 9 är lika med 3. Så 3 är lika med 3. Det var okej. Okay. Så vi fortsätta med b? Om jag, jag upphöj den till 2 och gör jag med den här också, skriver jag b där, så har jag 2x adar med 5 är lika med x upphöjt till 2 adderat med 2 multiplicerat med x multiplicerat 1 1 adderat med 1 upphöjt till 2. Så är det två x, är 2x adar med 5 är lika med x upphöjt till 2 plus 2x plus 1. Eh, om vi tar negativ 2x där, negativ 2x där, addera med, subtrahera med 1 subtrahera med 1, subtrahera med 1 så har vi x upp till 2 är lika med 4. Där vi rutten ur till båda så har vi positiv negativ 2 är lika med x. Ska vi testa. testa. Vänsterled skulle lika med högerled. Så har vi när x är lika med positiv 2. Så har vi ruten ur 2. Multiplicera med 2 plus 5. Är lika med 2 plus 1. Så har vi 9. Okej. 3 är lika med 3. Bra, det var en fråga från första början. Om vi har x är lika med negativ 2. Rutan ur 2 eh, multiplicerar med negativ 2 och därmed 5 är lika med. Då blir det x, så negativ 2 är därmed 1. Så har vi rutan ur 1, det här är positiv 1. Så rutan ur 1 är 1, är inte lika med negativ 1. Så vår svar, x är lika med 2. Där vi ser, vi tar upphöjt till 2 där, upphöjt del 2 där. Så har vi, c skriver vi här, u upphöjt del 2, så det 2 och multiplicerar med 5u. Adderar med 5 upphöjt till 2, är lika med u minus 3. Eh, och sedan, u upphöjt del 2, Minus 10 u, minus 25, är plus 25. Är lika med u minus 3. Om vi minus u där och sen är det minus 25 där också. Så är där har vi minus u minus 25. Så har vi, den här är noll. Så har vi u upphöjt till 2 minus 11 u. Lika med vad blir det? Den här är 0. Så har vi negativ 28. Och då om vi tar hälften av den, 11 negativ upphöjt till 2. Hoppas jag gör rätt nu. Minus 10, 25 minus 25 minus 3 där. Okej, okay, minus tjugo, minus tjugo. Oh, Precis. Eh, det gör vi också här. Negativ 11. dividerat med 2 i parentes i kvadrat. Då. då har vi y aderar med. Nej, så tar det här med. E, 11 halv i kvadrat. Är lika med. Vi har negativ 28 aderar med 121 om vi förlänger med fyra, förlängde, så har vi ruten ur till båda. De tar varandra, så har vi y minus elva, halva. Så har vi, om jag kan använda min räknare då, negativ 28 multiplicerat med fyra plus 121. Är lika med nio. Så har vi ruten ur nio. Är tre halv. Så att vi är, där har där vi med elva halv där. Och elva. Och där har vi med elva halv. Så får vi... U lika med elva halv plus minus tre halv. Så har vi y är lika med. u e, är u1. USA vill göra 14 dividerat med 2 är 7. USA 2. Vad blir det? Negativ 8 dividerat med 2 är negativ 4. Och sen skulle vi prova vänsterled led. Är lika med höger led. När x är lika med 7. Så har vi 7 minus 5 är det lika med ruten ur 7 minus 3. Och det här är 2 är lika med, är det 2? Ja, ruten ur 4 är 2. Och när x är lika med negativ 4 så har vi u min, äh, nej, negativ 4 minus 5 är lika med Rutan ur. Negativ. Fyra eh, minus negativ 3. Som ni ser redan är det aldrig gå. bra. Nej, fel. De aldrig blir bli lika. Så. Så har vi svar här. U är lika med sju. Och negativ 4 är falsk rot. Så vi ta d. Det här är kvadrat också. Och tar vi kvadrat igen. Så har vi 3x minus 5. är lika med x till 2. Minus 2x. Och där har vi det med 1. Så om vi tar minus 3x där. Minus 1. Minus 3x. Minus 1 så att den här blir 0. Så har vi negativ 6 eller lika med. x upphöjt till 2. Minus 5x. Den här blir 0. Eh, om vi. Jag kan göra så här bara. x upphöjt till 2. Minus 5x. Och sen addrar vi hälften av negativ 5 i kvadrat. Till båda. Där vi med. Och vi negativ 5 dividerat med 2 i kvadrat. Så har vi, Vad blir det? En negativ 6. Därmed 25 fjärdedelar. Så har vi x minus 5 halv där. Då har vi Välj formel det är jättebra också men jag tycker inte om det. Egentligen så kvadratkomplettering är mer flexibel för min del så jag löser allting med kvadratkomplettering nu. Men det är bra om ni kan lösa den på annat sätt så kan så kan ni jämföra. förlänger vi med 4 så har vi negativ 24. Nu vi där med 4 och därmed 25. När vi där med 4 så har vi eh, x minus 5. Halva. E kvadrat. Nej, i präntessektor kvadrat. Tar vi ruten ur till båda. Ruten ur till båda. Så har vi x är lika med. Nej, fel. x minus. x över det här med 5 halva är lika med. En fjärdedel ruten ur av den är positiv, negativ, 1 halv. Om vi adderar båda med 5 halv, så har vi 5 halv plus minus en halv. Så x sub 1 är lika med, vad blir det? 6 dividerat med 2 är 3. Och x sub 2, 4 dividerat med 2 är 2. Ska vi titta, vänsterled är lika med högerled. När x är lika med 3 så har vi ruten ur. 3 multiplicerat med 3 minus 5 Eller lika med 3 minus 1. 9 minus 5 är 4 så är det väl 2. Lika med 2. Bra. När x är lika med 2 så har vi rytmen ur 2 multiplicerat med 3. Äh, fel. Det är att ändra. 3 multiplicerat med 2 minus Fem, är lika med 2 minus 1. Så har vi 6. Och det är ett Är lika med 1. Jo, med båda är rot. Så ni behöver inte välja.